Du ringer på 0200-25-25-10. I stan bor en kille som heter Kalle. Och Kalle har ett drag. Fast jag vill Kalle till fingret. Han ligger där uppe. Jag bara fantiserar om att följa dem. Jag kommer in med min första nu får jag spela, får jag spela nu? Ja. Okay. Ja. Gissa vilken låt. Ja. Sen börjar man känna såhär. All I can say is that my life is pretty plain. Det kommer, ja du är såhär. Så bra! 0-200, 25-25.